Hej och välkomna till Fornells RC. Idag kör vi en unbox på en bil som jag har väntat på en stund. Jag visste nog att den skulle komma ut lite tidigare än vissa andra. Och tänkte att den där blir väldigt spännande. Jag har sett den några filmer på YouTube redan. Och det här är vad jag vet den första i Sverige, bland de första i Sverige i alla fall. Som Netto RC bad mig göra några snabba filmer på. För att ni skulle få se. Tackar för gott samarbete där. Riktigt kul att kunna hjälpa till och titta på bilarna. Vi gör som vi brukar. Vi tar bort den här så. Här är själva bilen. Det är alltså Team Associateds MT8. En, vad ska man säga, monstertruggig i skala 1-8. Jag har tidigare unboxat och gjort lite filmer på deras MT10 Rival, den lillebror kan man väl säga. Det här är mig veteligen i alla fall ett helt nytt chassi. En helt ny bil. De har inte haft någon sån här 1.8 bil tidigare i den här klassen. Så riktigt kul. Känns som Team Associated är på uppgång. Från att bara vara tävlingsinriktade sista åren här nu så har de även släppt lite bärsbilar. Även att jag tycker att tittar man generellt så känns det fortfarande mycket race på bilarna om man jämför med vissa andra ämnen, vissa andra märken. Lite kort bara så känns det som att just den här klassen bilar 1.8 truggy monster truck, vad man nu vill kalla dem, Monster Truggy, är på uppgång. Finns en uppsjö märken. Jag har tidigare kört mycket Arma som ni har sett på kanalen. Ska bli väldigt kul att testa den här. Jag ska försöka hålla mig till den här bilen. Jag svävar iväg ibland som vanligt. Men jag ska försöka. Vi börjar med titta på bilen lite. Ska jag ha några punkter här så jag inte glömmer någonting. Det är lätt hänt när man sitter här. Jag kör inte från något manus eller någonting utan jag pratar direkt ur huvudet på gott och ont. Det kan bli lite snackigt ibland kanske. Men det är så jag vill göra det. Karossen som brukligt lackad Lexan-kaross. Spontant skulle jag väl säga att jag kanske skulle vilja ha haft någonting som stöder upp här. Som många konkurrenter har. Men som sagt, det här är Team Associates första bil i den här klassen. Så att det kanske kommer. Men annars så finns det en förstärkning här som går in och under där. Annars så känns den väldigt rak i linjerna. Vilket är lite annorlunda. Den ser lite klossig ut. Jag tycker jag gillar utseendet. En enkel spoiler där. Inte mycket att säga om karossen faktiskt. Rätt så basic. Det finns sådana skidplates där. De gånger man ligger på taket. Vilket man säkert kommer göra ett antal gånger. Där är den där. Annars är det rätt så ordinärt. Det är alltså uppbyggt på ett aluminiumchassi. Det är 4 mm chassi, plåten, aluminiumen. Du har stag som går här, som förstärker upp. Mittdiffen sitter här och i mittdiffen sitter de här stagen. Det finns lite olika lösningar på det. Team Associated har valt den och de har även, som ni ser, korrigerat den. Den är alltså ingen rak platta. Utan det finns, för att styra upp den, så har de gjort korrigeringar i den. Vad jag har sett så verkar de hålla väldigt, väldigt bra. Vi kan väl låta den vara så, så tar vi en snabb genomgång på elen. Det är deras beprövade XP120-radio. En radio som är... En bland de favoriterna på RTR-radio skulle jag säga. Man har alla inställningar i radion. Man behöver inte ha någon Bluetooth-modul eller något extra för att ställa in alla funktioner. Utan allting finns i radion, vilket jag tycker är jättebra. Man har trim på gas och styrning. Och det finns även dual rate.
Det här kommer vi att gå igenom mer i min andra film som jag kallar inställningar och setup. Men en väldigt bra funktion är att även på gaskanalen finns det dual rate, alltså du kan skruva ner effekten på bilen. Om du lånar ut den till någon eller om du själv känner dig osäker med full effekt, ett barn kör, så kan man skruva ner effekten på radion, vilket är väldigt smidigt och enkelt. Man behöver inte hålla på att programmera om något ESC eller något sånt, utan allting finns där det ska göra i radion. Så den tycker jag är bra. Servot har jag tyvärr inte fått bekräftat. Jag har inte sett hur många kilo det är. Det står 25 kilo på det här, så jag får lita på det helt enkelt. Det är metalldrev inuti och en metallservoarm. Det ser kvalitativt och bra ut. Readys grejer brukar vara väldigt bra. Det är ett 150 amperes ESC. Jag skulle tro att det är Hobbywings rebrandat faktiskt. Och motorn är på 2100 kW. Jag skulle tro att det är en Hobbywing också faktiskt i botten. Ser riktigt bra ut. Som vanligt så kör de i sin Deans. Det här skulle jag väl säga är en svag punkt, men det tar vi mer i den andra filmen. Men 6S på en Deans-kontakt. Ah, jag är skeptisk, men vi får se. Jag ska prova den både på 4S och 6S. Och det ska sägas att ESC klarar alltså 6S som max. Vad finns det mer att säga om elen? Tror vi var klara där. Jo, det är ju då även lampor fram och bak, vilket jag tycker är lite kul faktiskt. Och de sitter ju inte i karossen, så det är inga sladdar och så, utan det sitter i chassit så att säga. Det är lite roligt. Det är då bak, mitten och fram diff. Oljan i de här diffarna är original, 60 000 fram, 100 000 i mitten och 30 000 bak. Jag har kollat runt lite och det verkar som att några bilar har levererats utan speciellt mycket olja i diffarna. Jag ska kolla det såklart och återkommer om det. Men det blir lite mer sånt i setupfilmen. Det här är lite mer bara vad som gäller för bilen. Drivaxlar lösa i mitten här. Vi har CVA-drivaxlar både fram och bak. Det är ju alltså sådana som sitter fast i häxen här. Och sen är de lösa här. Så man riskerar aldrig att tappa dem. Det är ganska ovanligt att det är även så bak. Och det är ju bara att tacka för. Väldigt bra. Och de är ju i stål då såklart. Dämparna är aluminiumhus. Justerbara med en sån ring, vilket jag gillar. Det är plastlock. Dämparna ser väldigt bra ut, tycker jag, vid första anblick. Den känns bra dämpad. Det är 50 weight olja fram och bak. 16 mm hus. 4 mm skaft, eller stängerna, dämparstängerna. Det är fullt justerbara axlar, eller vad man ska kalla dem här, så man kan justera hjulvinkeln, aluminium här, plast. Och sen är det ju solida plastarmar under. Bra att man kan justera överallt om man vill. Det är lite team associated att ha det, tycker jag, på något sätt. Så du kan justera in den och få den precis som du vill ha den. Pluspoäng där. Den har ingen swaybar. Jag ser att det finns uttag där. Och där är armarna. Så det skulle nog potentiellt gå ganska enkelt att installera det. Det här chassit har inte jag jobbat med innan, så jag vet inte hur det sitter här, men de hålen skulle man nog kunna använda där, ser jag nu. Men det är inga swaybars original, vilket jag inte tycker att behövs egentligen på den här typen av bil heller så mycket. Hjulhäxan är 17 mm. Som brukligt på skala 1-8. Däcken ser väldigt trevliga ut.
gummit ser mjukt och fint ut. Jag tror att de kommer ballona en del, men det återstår att se. De är inte ventilerade i däcken, vad jag kan se. Nej, det är gamla sättet att göra det, alltså ventilerat i fälgen. Det skulle jag tejpa för och fixa hål i däcken, men det kommer i andra filmer. Nu håller vi oss till vad som gäller från början, original. Wheeliebar har den. Det tycker jag är ett måste på den här typen av bil. Det lanserades nyligen en bil från ett annat märke utan wheeliebar. Otroligt märkligt tycker jag. Den kommer resa sig framförallt på 6S, men jag tror även på 4S så kommer man vara en del på den där. Och den här wheeliebaren ser väldigt solid ut. Rejäla hjul. Ser riktigt bra ut. Det är ett svagt moment på vissa bilar annars. Men det ser riktigt bra ut där. Annars så har man ju justerbara karossfästen. Tornen är faktiskt i plast. Det behöver inte vara en nackdel. Det flexar ju då istället för att det böjer sig. Så att det återstår att se hur det fungerar. Som sagt, jag ser inte att det behöver vara någon nackdel. Servoräddaren där kan man spänna, men det tar vi sen, nästa film. Batteriboxen ser spännande ut. Jag har inte sett den här typen av box tidigare, men så här står över. Det är alltså vanliga spännband, så, eller sådana. Så. Och sen så är det för att hålla fast den, hålla fast batterierna. Bra lösning, tror jag i alla fall. Får se, testa den sen. Och kör lite. Ska titta vad det är med mer. Vi gör så här. Det brukar inte vara så mycket extra i Associateds bilar, men man har en manual. Väldigt bra manual. Det här tycker jag säger mycket om märket på bilen. Det ska vara så här, det ska se ut så här anser jag. Det ska finnas sprängskisser enkelt. Och det med artikelnummer, om något går sönder, saker kommer gå sönder, så enkelt är det. Det gör det på alla bilar. Det man sägs heter då väldigt bra instruktionsböcker. Det står vad det är för olja i alla diffar och dämpar och allting. Så det är pluspoäng 3 verkligen. Några sådana T-nycklar. Ja. Den är väldigt bra just till däcken, 17 mm häxel. Nu sitter det ett skydd här som ni ser. Den ska jag ta bort. Får man pilla bort sen. Men det kommer i setup-filmen lite mer detaljerat hur man gör det. Lite märklig funktion tycker jag faktiskt. Att man har det skyddet där. Visst, det ser snyggt ut, men det... Ja, vi får se. Men den är med i alla fall och det är ju väldigt bra. Och just att det är en sån längd på den gör att man kommer in bra. Det finns vissa fälgar som skulle ge djupare, som bygger mera ut. Och då är det svårt med vissa nycklar, men den här är riktigt bra. En bindplugg. En separat manual till EC. En separat manual till radion. Ja, toppbetyg där, som alltid med Team Associates med material till. Annars så kan man väl generellt säga att den ser riktigt trevlig ut. Många lösningar ser man ju från andra bilar, andra märken. Men så är det ju. Det är, även de nya lanserade har ju många gemensamma lösningar. Så att, och det funkar oftast. Man behöver inte återuppvinna hjulet varje gång. Nej, det ska bli riktigt spännande att ta ut den här på lite provturer. En bil som sagt som jag vet att ska komma ett tag och som jag längtat efter. Jag tycker den här skalan är, det är väl min favoritskala skulle jag säga, 1-8.
ET10-bilarna tycker jag, visst det är inget fel alls på dem, men när det blir lite större så tycker jag det blir lite roligare. Jag ska inte babbla på mer, utan så här ser den ut. Ser väldigt bra ut, spontant. Nu blir det att filma en setup-film här också, med lite mer detaljer. Och sen givetvis det vi väntar på, en provkörning på 4S och eventuellt på 6S. Netto RC skulle ta in 6S-batterier. Vi får se om jag hinner få dem, men annars så kommer jag absolut köra den på 4S. Och jag tror personligen att 4S kommer räcka ganska långt, men givetvis kommer jag prova den på 6S också. Så ser det ut. Tack för idag. Hej!